Planerna på att arrangera olympiska sommarspel i Stockholm 2004 är nu godkända av riksdagen. Idag beslutades att staten ställer upp med de ekonomiska garantier som krävs för att Stockholm ska kunna söka OS. Dessutom ska staten ordna ett lotteri som ska ge 2,5 miljarder kronor till sommarspelen. Bara Vänsterpartiet och Miljöpartiet röstade emot. Det blir vädret, Marianne. Det kan väl knappast ha undgått någon att maj har varit riktigt kylig. Och det har fått till följd att sommaren nu är försenad. Tittar man här på kartan så skulle sommaren normalt ha nått upp till den här gula linjen. Men som ni ser så är det fortfarande bara delar av Götaland och Svealand som har sommar. I övrigt så är det vår, det vill säga att dygnsmedeltemperaturen ligger under 10 grader. Men nu mot slutet av veckan så är det riktigt varm luft som börjar strömma in över landet. Och temperaturerna de blir för årstiden mer normala. Hela väderprognosen om en liten stund. Elisabeth.